Hallå, välkommen till kanalen Var redo. Klockan är 7 på morgonen ungefär och vi är 11 grader varmt ute. Och jag vill ha lite frukost så fort som möjligt. Jag har den här gasolbrännaren med det hemmagjorda vindskyddet. Och jag behöver 6 deciliter kokande vatten och jag har de här 3 kärlen. Och det är 6 deciliter uppmätt i varje kärl. Och det här kärlet det är 9,5 centimeter i diameter. Och det här är 11,5 och det här är 14,5. Och vattendjupet på mitten, det mäter 8 centimeter i den. Ungefär 5,5 centimeter i den och ungefär 3,5 centimeter i den. Och i de här två så är ju botten inte helt slät som i den här, så därför kan det ju variera lite. Så, det blir lite fysiklektion här på morgonen. Vilket kokar upp vattnet fortast? Det ska vi ta reda på. Kommer det ta längre tid eller gå fortare? Rätt ska vara rätt. Locket ska vara lite på glänt sådär, som var för de andra. Jag har gröt i den här faktiskt, vi ska testa det. Kör den på plats. En halv minut, 58 grader.
25 grader. Det börjar ryka här uppe. 25 grader. Ställer bara om timern på den där, den piper när den kommer upp till gradtalet som står där. Det stod på 50. Så jag ställer om till 100 så den piper på 100 istället. Ja, 70 grader. Jag lyfter på skärmen så att den inte går ner i viloläge. Precis vid 100 och vid taget. Nu börjar det lika och komma ner på 5 minuter blank kanske. Minuter, 87 grader. En halv minut, 94 grader. Ja. Spännande. Grader. 6 minuter, 100 grader. Även om vattenmängden är densamma, anledningen till att det här kärlet vann, det är för att det är grundare vattennivå än i de andra tre. Och anledningen till att det inte var så stor skillnad mellan de här två, det är att det här kärlet som är ganska väl avpassat för den här brännaren. Det gör att lågan täcker precis underkanten på hela kärlet. Så det blir optimalt där. Det här kärlet som är lite större. Här går inte lågan ända ut till kanterna på kärlet. Vilket gör att det inte värmer optimalt. För när vattnet värms upp så bildas det små strömmar i vattnet så här som går rakt upp ifrån värmekällan då under. Och ju grundare vatten desto fortare värms det upp. Men om inte lågan kan värma ända ut i kanterna då värms det inte upp lika fort där ute. Och därför så var det här förhållandevis då effektivt fast den vattennivån var högre. Så är det. Eftersom det här kokkärlet är smalt så går en del av värmen ut på sidorna om man eldar för kråkarna helt enkelt. Så det är inte så effektivt. Därför tog det längst tid för den här koppen. Så summa summarum, om man tänker sig att man vill ha låg vikt och energieffektivt, vilket också har med låg vikt att göra, för man vill inte bära på onödigt mycket bränsle kanske.
samtidigt som man vill ha ett kärl då, som är ett kokkärl som är lagom anpassat, så är den här mellanvarianten då bra för ett, som ett enmanskök. För att en sån här behållare går ner i den här med en brännare. Det var det jag hade med mig på fjällvandringen i somras. Men är det så att man har behovet av att koka lite mer mat eller vatten, så givetvis kan man ha, ska man ha ett större kärl då. Har man ett sånt här kärl, eller ännu större kärl, då kan det vara smart att ha en annan brännare som ger en bredare låga, så att man använder det optimalt. Och jag vet inte om det finns någon optimal brännare till det här smala kärlet faktiskt. Det här är bland de minsta jag har sett i alla fall. Men däremot så en spritbrännare till exempel har en ganska smal låga. Så det man kan göra när man har ett sånt här smalt kärl, har jag märkt, det är att man behöver inte ha fullt blås på brännaren. Man kan med fördel dra ner den lite utan att det tar särskilt mycket längre tid att koka vattnet. Nu hade jag fullt ös när jag jämförde de här tre. Där får du att bränna gröten. Om du gillar den här videon, ge en tummen upp. Skriv gärna en kommentar nedanför. Och prenumerera gärna på kanalen. Kommer mycket mer. Ha det bra. Hej.